Tack alla där hemma. Vi har haft en grym, grym fight. Det är otroliga matcher hela vägen. Masslack här från MMA-nytt. Vi står här med Sanna Bråding, läget. Det är bra. Fan vad kul det är att vara här. Vad tyckte du om galan? Bra, jag har varit här många år i rad. Och jag tycker det är jätteroligt för att jag träffar en klick som jag hänger mycket med och en annan klick och de passar inte riktigt ihop, men här möts båda världarna. Är du kampsportsfan? Alltså jag känner en hel del som tränar kampsport som är jävligt duktiga och det är med dem som har fått mig att tycka om det, men jag tycker alltså bara att det är testosteron. Det är sköna snubbar, det är klart att jag är fan. Är det någon specifik kampsport du gillar? 200 man tror jag som jobbar. Tack alla MMA fighters och tack publiken. Säg MMA. Nej, men jag ska säga så här, en väldigt nära till mig är grym på brasiliansk jiu-jitsu. Så att jag måste ju nästan. Du får säga namn. Jag måste ju säga det. Du får säga namnet på versionen också. Kenta Hammarström. Min bästa väns man. Någon specifik match du väntade på? Abbe, jo. För att det är någon som jag vet om. Och jag vet många som digger han som var här. Så att det är en av dem jag hejar på. Och han vann ju, så det var grymt. Och även Jörgen Krut, det är någon som alltid är bra. Så. Tränar du kampsport själv? Ser ut så. Nej, det gör jag inte. Jag kanske skulle behöva. Måste man se ut på ett speciellt sätt eller? Nej, men vältränat kanske. Ja. Nej, men det skulle jag väl gärna. Jag skulle gärna göra det för jag tycker det är coolt. Men det gör jag inte. För jag jobbar så jävla mycket så jag hinner inte. Vet du vad UFC är för något? Ultimate Fighting. Va? Jag vet inte om du vet om att de ska komma till Sverige. Ska du gå på den galan då? Det är inget planerat. Det här var visserligen inte heller planerat i år. För jag trodde att jag skulle vara iväg och jobba. Så att man vet aldrig. Tack för intervjun. Ha en trevlig kväll. Detsamma. För dina fans som vill följa dig, har du någon Twitter eller Facebook? Jag har Facebook, men jag är väldigt privat Facebook. Privat. Jag har Sanna Brådings sida som man kan gå in och gilla. Men jag är så jävla dålig på att sälja in den. Så att gå in och gilla den i sånt fall. Men privat så känner jag att jag har ingen blogg, jag twittrar inte. Och, det kommer säkert framtiden, men annars är jag väldigt privat. Tackar. Trevlig kväll. Detsamma.